Hejsan. Här bakom mig pågår ett litet experiment med solpaneler ifrån, eller en solpanel ifrån för ett C-tech. Men just nu ska jag faktiskt prata om den här. Också en C-tech. Det här är en portabel batteriladdare som heter CS-Free. Och tanken med den här är att du ska kunna vara var som helst och ladda upp ett dött 12 volts bilbatteri eller bara underhållsladda ett 12 volts batteri. Det behöver inte vara bilbatteri, utan det är ju så att alla 12 volts batterier funkar. Och sättet det funkar är att här i finns ett inbyggt batteri, litiumbatterier, som då du laddar upp antingen hemma med tillhörande laddare som finns här i, eller via Citex egna solpaneler. Det fungerar ju också jättebra. Och när du sen behöver ladda ett batteri så finns det en XC60-kontakt på sidan. Och i det här kittet får du då med såklart en laddkabel som du bara kopplar in. Du fäster den här på polen av batteriet och trycker igång. Den här har då smartfunktioner som analyserar batteriet, vilket status det är batteriet och laddar därefter. Det som skiljer den här ifrån väldigt många andra batteriladdare är att när ett 12 volts batteri är helt urladdat så riskerar andra laddare att inte ladda överhuvudtaget. Om laddningen är för låg så kan det bli så att en annan laddare identifierar det som ett 6 volts batteri som är fulladdat och tycker då att det finns inga andra laddare här. Jag har sagt väldigt många smartfunktioner i så att den här analyserar batteriet och börjar sedan ladda om det behövs. Utöver att då ladda ett helt dött batteri så kan man självklart också använda till underhållsladdning. Har du till exempel en sommarbil som står i garage under stor del av året så behöver du fortfarande se till så att det är laddning i batteriet. Helst med 2-3 månaders mellanrum och kontrollera batteriet så att det inte går tomt. Eller att det räcker med att det går under 50% på ett batteri för att faktiskt ska börja ta skada. Då är det här perfekt. Du bara gå ut, koppla på, trycka igång och sen gör den här resten. Extremt smidigt. Utöver då att kunna ladda en bil med den här när det behövs så finns det också uttag för att kunna ladda andra produkter. Så som din telefon eller din surfplatta eller vad egentligen annat som du kan ladda med USB. Det finns nämligen en USB-C-kontakt och en USB-A-kontakt. Du kan koppla in telefon, padda, säkert massa andra saker också. För mig kommer det här vara helt ovärderligt. Jag är väldigt mycket ute i skog och mark. Ibland parkerar jag bilen och kan vara borta från den i ett par dagar innan jag kommer tillbaka. Kommer jag tillbaka till en död bil så innebär det att jag antingen måste ringa en bärgare som kommer dit och startar upp min bil igen. Eller i värsta fall så har jag ingen mobiltäckning och då blir det en väldigt lång promenad. Den här kan jag faktiskt ha liggandes i bilen. Jag kan till och med ladda upp den här från cigarettuttaget med laddkabel som då tar el från cigarettuttaget. Laddar upp den här under färden på väg till ställen om jag glömt att ladda den för att sen finnas redo. Och så att jag kommer även kunna ladda upp min telefon eller liknande om jag håller mig närheten av bilen. Utöver det så ser jag en stor fördel med att jag, om jag behöver hjälpa någon annan, inte behöver koppla in min bils elsystem in i en annan bils elsystem. Bilar nu för tiden är mer och mer elektrifierade. Det är mer och mer teknisk utrustning som riskerar att gå sönder om man gör fel. Eller om det uppstår ett fel någonstans på vägen. Men här så är jag helt fri från den andra bilen jag ska hjälpa. Utan jag bara kopplar in den här, trycker igång den här och efter ett tag så börjar startlampan lysa ungefär 15 minuter och då vet jag att batteriet är fulladdat. Personen kan starta upp sin bil och jag kopplar loss den här. Fantastiskt. För att ladda den här då, så har jag sagt att det finns också en USB-C-ingång. Där kan man då antingen koppla med den medförda laddaren. Då är en vanlig laddare med USB-C-uttag där så kommer bli standard för alla telefoner så inom EU inom ett par år. Och utöver det här är även en herrans massa adapter med. Så att man kan koppla in den här. Vart man än är i världen och ladda den. Man kan så att på självklart också koppla in sig med Citex egna solpaneler.
och ladda upp de här. Så att man blir med den här och en solpanel så blir du självförsörjande på el till att kunna ladda upp bilen. Även om du är väldigt långa resor ute i skogen eller liknande. Även mobil, surfplatta och så vidare. Specifikationerna på den här. För det börjar med en IP54-klassad. Så den klarar av inte att dränkas i vatten, men den klaras av vattenstänk och damm och sånt. En hel del, vilket innebär att man kan ha en liggande i bilen och man kan ha med den ute utan att behöva vara orolig för att den ska gå sönder. Känns också väldigt stabil när man håller i den. Jag är inte orolig att den här ska, även om den ligger i bagageluckan, ska gå sönder. Den här laddar som sagt var 12 volt batterier, inte 24 volt, inte 6 volt, men 12 volt. Och då kan upp till 14,4 volt kommer kunna, kan ladda 20 ampere. Och den kan då laddas mellan 10 till 25 volt, 5 ampere, men max, som mest 60 watt kan man ladda den här. Råkar vara så att deras solpanel är på 60 watt. Batterikapaciteten på den här är då 66 watt-timmar. Och det räcker bra för att få upp ett vanligt batteri så att du kan starta det. Du kan inte fullladda ett batteri med det här 12-årsbatteriet. Så du kan inte räkna med att du kan ha med dig fritidsbatteri ut, köra det i botten för att sen ladda det fullt igen med den här. Men så att för att starta upp ett dött batteri eller att underhållsladda när man är nära hemma för att man bara vill ha lite extra kräm i sig och tomt, så är den här helt perfekt. Jag testar här på ett litiumbatteri som jag hade som faktiskt var så pass långt urladdat att min vanliga laddare inte tog det. Det vägrade att identifiera det som ett batteri överhuvudtaget. Jag kopplade in det här, jag tryckte igång och när jag kom tillbaka 15 minuter senare så löste att det var okej. Okay. Och det var också efter att jag tog min andra laddare som också råkade från ett märke. Men det tog det på en gång och jag kunde ladda, vilket innebär att uppenbarligen så funkar det här. Jag hade tyvärr inget gelbatteri eller vanligt 12 volts batteri, bilbatteri som jag kunde testa, utan det var ett litet batteri. Men jag har svårt att se att det skulle funka lika bra där. Jag tycker den här veckan är helt fantastisk. Det jag har testat är jättebra. Jag har, om jag ska vara ärlig, sällan problem med att min bil har laddat ur problemet. Eller laddat ur batteriet. Den här, min nuvarande bil har aldrig hänt. Men tidigare bilar har hänt. Den här är så att jag tjänar dock in och köpa den här istället för att få ut bergare vid ett tillfälle. Och för mig handlar det om stor del med säkerhet att veta att jag har det här med mig. Jag behöver inte vara orolig att bilen ska vara urladdad när jag kommer tillbaka till den. Sen är det också att faktiskt kunna hjälpa till om det behövs utan att behöva ställa mig till exempel på motorvägen och backa runt och svänga runt så att batterier ska vara intill varandra så kablar räcker. Det är bara att ta den här, koppla in sig i den bilen som behöver hjälp och så är det fixat. Helt fantastiskt. Jag är förvånad över att det här inte har funnits tidigare för att det är en så genialisk produkt. Men ja, den här kommer jag få bo med mig i mitt antingen kommer ligga i bilen eller om jag åker ut i mitt äventyrsläp och taktält så kommer jag vara med där. Helt fantastisk produkt. Jag ser fram emot och testa den här i framtiden även om det är tråkigt om saker inte har funkat. För då är det då jag behöver den här. Men jag kommer att testa den i mitt garage med de produkter jag har hemma. Se så den verkligen fungerar. Än så länge, fantastisk produkt. Jag tycker ni ska gå in och kolla på länken som finns nedanför i beskrivningen. Och klicka in till Citex hemsida och faktiskt läsa på mer. Det finns mycket mer information att läsa och är det så att ni inte ser att laddning funkar och sånt så kan ni verkligen förkovra det där. Ha det bra, hej!